Så fort jag har låst upp, ja, det mesta. Då kommer jag låsa upp. Då kommer jag köra, då kommer jag köra Mario Party 9 Birthday. Let's play Mario Party 9. Och jag tror att jag slutar här då, så vi ses nästa gång. Hej då. Hallå allihopa, det här är Victor här. Det är Harry Potter från franska band. Det är förra avsnittet. Victor Sandra. Vi gjorde ett par besök. Victor Sandra. Jag har missat Sandra. Jag tog det. Victor Sandra. Inte så farligt. Nu laggar det. Victor Sandra. Karten kraftstor! Karten kraftstor! Sådär kan man också göra! Karten kraftstor! Karten kraftstor! Just det, hallå! Karten kraftstor! Karten kraftstor! Karten kraftstor! Carpet, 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 hallå? Hör ni? Bra. Om ni inte hörde så ursäkta för det. Var ju så att jag hade glömt bort att sätta på det här lilla högtalaren, den lilla mikrofonen som finns på headsetet. Så ursäkta om ni inte hörde särskilt bra. Men nu har vi, nu ska vi ta en titt på korten. Fulbert den fule. Okej. Okay. 1014 till 1000 Rogan Stamp. Professor Armando Dippet. Oh, Armando, du är så sexy. Yeah. Okej. Dags för ta några hemligheter. Har jag redan tagit den hemligheten. Fastmed, vi ska ner och skaffa lite porträttlösenord. Här nere. Faktiskt så ska jag ta några hemligheter här nere. Vi ska få ta ett porträttlösenord. Vi saknar bara... vi har inte något att göra här nere för det... Vänta här då, vi har faktiskt två saker att göra här nere. Vi ska börja med att... That's right! Dags för lite Spotify. Dags lite Spotifying. Jag vet att det tror att det heter Spotify, men jag kallar det Spotify, för det är som en nära Spotify. Så jag säger Spotify. Jag sagt så ända sedan jag visste vad Spotify var. Och när jag visste vad Spotify var för något. Så. Har han spelat snart 5 år? Det är ganska mycket. 31 här på höstår 2007.
Åh, jag vill ha spice. Jag måste ner. Jaha! En liten sak som har hänt. De har äntligen släppt Mario Party 9. Efter 5 års väntan så har de äntligen släppt Mario Party 9. Det stod faktiskt den 3 mars. What the deuce? Jag är nästan död! What the deuce? Jag kunde dö så lätt! Nu måste jag börja om här igen. Okej, tillbaka till Mario Party 9. Jag måste säga att jag är ganska jag är imponerad av hur de gjorde med Mario Party 9. Kanske reglerna har ändrats från att... Har ni spelat en Super Mario Party Advance? Om ni har det så vet ni att varje karaktär har gått i en bil. Nu åker alla karaktärer i en gemensam bil och tar ministjärnor istället för vanliga stjärnor som man tar 20 mynt för. Och de har tagit bort några karaktärer. De har tagit bort Boo, Toadette, Drybones, Hamro och Blooper. Men jag tror att det var någon mer. Mr. Koopa Kid, men den tog de bort i Mario Party 7. Så det var lite... De har tagit bort oss... De har tagit bort Tower 2 vs 2 minigames. Då var de döda. Jag är så ond. Men det var inte det. Nu ska vi ta resten av sakerna som... Nu har du typ lite såna här roliga saker här också. Som var det grunden man besökt alla pixignomer. Då kommer det här fram. Och man ska basically hoppa på Spotify-mattorna för att ta alla. För att ta alla de här sakerna. Men det säger jag nu ändå trots att jag har utvecklat att köpa det sista porträttlösenordet. Jag ska bara gå och kolla det. Jag måste säga att jag är ganska imponerad över minispelen. Vissa är väldigt bra. Sen så har vi har bland annat... Jag kan inte riktigt berätta om minispelen. Men jag är ganska imponerad över minispelen, vad de gjorde för min största minispel. De har kvar Battle Minigames. Och de tog tillbaka Battle Minigames Space som togs bort i Mario Party 4. Som togs bort i Mario Party 5. För att det blir luck-based om man får Battle Minigame eller inte. Men nu är i alla fall rutan tillbaka. Den här gången hostar Hammer Bro. Den rutan. Ja, yeah, that's right. Oh, just det. Ja. Ha. No! Not now, bitch. Hey, Freddy. Hey, George. George? Är du säker på att du vill sälja det här? Till ett rimligt pris, förstås. Ja, jag tar det. 35. Och det var sist på sättet att snodet. Så jag tänkte nu att vi skulle göra att ta några försedda snor. Jag tar ju några stycken redan. Yeah! Ah! Fan så. Oj, jag sa F-ordet. Sorry. Han tog inte sparboken. Hade varit hilarious om han tog den. Just det, här är de kanske igen ganska litet, men det är faktiskt en bra hemlighet här inne. Det är Buttybots eget rum.
Först har vi massor av pumpapastejer och shitkakor. Näst har vi och sådana kakor. Här uppe har vi sånt där. Och idag så är det en ganska speciell dag. Det är nämligen våffeldagen. Ni har väl ätit våfflor antar jag? För det har jag. De var goda. Här kommer aldrig komma att träffa iväg på det där viset. Jag önskar att han kunde det på. Styrbord! Ja, jag tar den här hemligheten. Ett sätt att find out. Om jag tar den här och säger det så är det en waste of time. Men det får jag stå ut med. Så jag köper för det där. Yes, jag har inte tagit den där hemligheten. Which is a good thing. Trettio kort kvar! Sen är vi färdiga med kompletta sättet. Tror ni 75 pumpapastejer? Vad ska jag göra med dem? Jag vet inte. Jag kan liksom inte komma på någonting att göra med pumpapastejer för... Pumpapastejerna är ganska värdelösa nu. Fast vänta lite, jag har ju några säljare. Jag har ju några knarklangare på Hogwarts. Som vill köra, som säljer några kort till mig. Så det ska vi göra up next. Man bara kunde hitta en kortsäljare. Ah! Hör du, Harry, här borta! Jag har några samlarkort att sälja. Of course I am, baby. Ja, jag tar det. Tack för besöket, Harry! Samlar du på kort? Jag har ett sällsynt att sälja! Let's see what you got, bitch! Jag köper det! Mycket nöje med kortet, kompis! Hörru, Potter! Intresserad av att köpa ett samlarkort? Låter bra, man behöver alltså... Jag köper det! Mycket nöje med kortet. Man bör oss pumpa på sig ibland. Hallå där, ni tre. Letar ni efter samma. Of course we do, baby. Låter bra, jag köper den. Tack för besöket, Harry. Hallå, andra.